Pappa, nu får du gå åt sidan. Nathalie, varsågod och rid. Varsågod och rid. Jag håller i. Jag vet inte vad roligt. Nu kommer det här. Jag tror de börjar. Där borta står en tjej med en flagga. När hon rider förbi henne. Där, nu gick flaggan. Var hittar hon? Där borta. Oh. Kan det vara den här gula och blåa? Nej, den är bruna. Ja. Trean. Svart. Nej. Det var ju 5. Ordning på allting här. Ska vi titta på allt? Så. Nu ska vi se. Ja. Ja. Vad är det då? Vilken sväng. Nu är den sista där borta. Ja, bra. Klappa händerna. Och vi börjar klassen med en felfri tid 56,1 och Nathalie belönas med en rosett. Grattis! Vi får in nummer 2, Hilde Jansson, Mercedes, IF Frisörklubb. Nummer 3, Ida Jansson, håller sig beredd. Ida Jansson. Hilde, varsågod och rid. Varsågod och rid.